I den här genomgången ska vi ha uppgiften en summa pengar A kronor halveras. Vilka av följande uttryck beskriver detta? Och då tittar vi på, vi kan ju bara anta att vi har 100 kronor och det halveras. Alltså då kommer vi få 50 kronor. Så om vi har i första där, om vi till exempel har A dividerat med 2 och A skulle då vara 100 kronor, får jag 50 kronor då? Ja, 100 dividerat med 2 är ju 50. Så den här är ju helt rätt. Sen kan vi titta på nästa, då har vi 1 dividerat med 2 gånger A. Och om A skulle vara 100, ja då får jag 1 dividerat med 2 gånger 100, då får jag 1 dividerat med 200. Då får jag inte 50 kronor, så den kan det inte vara. I nästa då har vi en halv A. Det kan vi faktiskt skriva som 1 gånger A dividerat med 2. Och den stämmer ju eftersom om vi har 100 kronor. Vi säger att A är 100, 1 gånger 100, det är ju 100. Dividerat med 2 är ju lika med 50. Så den stämmer. I nästa står det 2 dividerat med A. Och då har vi A i nämnaren igen. Om A är 100 får jag 50 kronor då. 2 dividerat med 100. Nej, då får jag en 50-del. Så den kan det inte vara. Och sen så har vi en sista att undersöka. Och då är det 0,5 gånger A. Och 0,5, det är ju samma sak som en halv. Så den här borde funka. Om vi tänker oss att vi har 100 kronor, så 0,5 gånger 100, ja det är 50 kronor. Så den fungerar också, den här.